Hej på er allihopa! Eh, nu ska jag ge en lektion här som jag gav på lektionen i torsdags eh, för de som var närvarande, det var många som var sjuka vid lektionen, eller frånvarande ska jag säga eh, och det gör att jag ser det som en nödvändighet att ta upp detta också med, oss, med er allihopa, så att ingen missar denna viktiga information. Vi håller ju på med elektronik i fysiken som ni känner till, och det centrala innehållet har vi tittat på tillsammans även innan den här lektionen och det handlar om sambanden mellan spänning, ström, resistens, resistans och effekt i elektriska kretsar och hur de används i vardagliga sammanhang. Det är liksom grundfenomenet eller grundbulten i den undervisningen som vi går igenom. Sen kan du läsa vidare här eh, om det centrala innehåll vi kommer gå igenom då och jobba med under det här passet vilket vi har jobbat en tid med redan så att det här är ju ingenting nytt men jag låter dem vara med även i den här lektionen. Det, eh, jag kör igång direkt nu med några bitar som jag vill att du vi ska titta på och läsa på till kommande torsdag och känna till och kunna. Det vi har pratat om och det här kanske du var med om också, det, det första det är de här olika delarna som finns med när man ska konstruera olika typer av elektroniska utrustningar eller elektroniska modeller och elektroniska saker som finns både i våra hem och i, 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 på andra områden. Så är det olika elektronikkomponenter och jag vill gå igenom några av dem med dig just nu. Den vanligaste elektronikkomponenten är den som kallas för ett motstånd. Och för innan vi kommer in på motstånd, då måste man en sak som jag tog upp också på lektionen här i torsdags, det är att du måste förstå skillnaden mellan ström och spänning. Ström är ett mått på hur mycket elektroner som strömmar i en ledare och du behöver också känna till vad en ledare är och en isolator. Eh, en ledare är ett ämne som leder elektrisk ström, alltså leder elektroner lätt Exempel på detta är koppar, silver, guld och så vidare. En isolator det är någonting som inte alls leder ström och då kan det vara till exempel gummi eller plast och sådana saker som inte leder ström. Men, och sen finns det de som heter halvledare, de är någonstans mitt emellan. Hur som helst, den här, det, det vi pratar om nu som heter motstånd det är en komponent som leder ström men som minskar strömmen. Och beroende på hur trög den här är eller hur stort motstånd som blir desto mer eller mindre stoppar den upp strömmen i en krets. Och eh, eh, Benämningen på motståndet An, antecknar man eller ger man som i enheten OM. Och det är... Nu <coughs> kan inte prata. Jo då, men alltså tecknet för OM är det grekiska ordet eller grekiska bokstaven för OMEGA. och Till exempel tusen OM eller 10 OM eller eh, en miljon OM är inte ovanligt. Och när man säger det så lägger man till tusen OM är ett kilo OM en miljon om en, en megaohm och så vidare. Och då eh, eh, så har man då satt olika färger på motståndet för att kunna läsa av vad är detta för typ av motstånd, vilken eh, storlek har det. Och de här ringarna du behöver inte känna till, du inte be, du känna till, du behöver inte kunna alla de här färgerna utan du behöver veta att de finns där och sen kan du ju enkelt googla på detta och få fram då eh, eller ha med någonting annat när du ska ta reda på vad det är för det är ju ingen kunskap du behöver kunna så att säga såvida inte du ska jobba med detta i framtiden. Men du behöver känna till att de finns. Men man ser genom färgringarna hur stort motståndet är och man kan också se hur stor eh, Eh, så att säga eh, avvikelser som finns i den här motståndet, utifrån det här motståndet, men det behöver du inte känna till just nu. Eh, så så ser det ut, så att den första komponenten du behöver veta om, det är motståndet, det begränsar strömmen av elektroner i en elektronisk krets, elektrisk krets. Den andra eh, eh, komponenten, elektronikkomponenten du behöver känna till och den ser ut som en, ett motstånd men den har ett pil mitt på sig och du ser den här pilen här på bilden. Och Det är en, en, ett motstånd som man helt enkelt kan ändra. Du kan genom att skruva på en liten ratt eller någonting, vrida på en ratt så kan du justera eh, eh, motståndet i den här så att då kan du till exempel om du vill styra en lampa som vill ha olika typer av belysningsstyrka så kan man dra ner motståndet eller öka motståndet och då kommer man se att lampan minskar eller ökar styrka. Det är ett vanligt användningsområde i hemmet när du har en dimmer till exempel, ett vridbart motstånd. I andra sätt så kan det vara både elektroniskt att du har touchkontroller eller du styr det via din iPhone eller sånt där, så har du elektroniska potentiometrar. Men vad man än, hur den fungerar, man kan använda till exempel att minska volymen på en stereoutrustning eller TVn eller någonting sånt där, du har säkert knappar på TVn och så vidare. Och det är en elektronisk form av ett reglerbart motstånd och den här kallas för potentiometer potentiometer. Du ser symbolen, behöver känna till symbolen, men framförallt veta att detta är ett reglerbart motstånd. och Då kan det vara ifrån kanske 1000 till 20 000 ohm eller någonting sånt där. Och så justerar man. Och det, den här med den här röda symbolen på, den är mer ställbar i en, i, en, i en TV eller i en radio eller något sånt där. och Då ställer man den på en fast justering. Men det finns också där man då vrider motståndet. Eh, Nästa eh, komponent som jag vill prata med er om, det är den här som ser ut eh, med den orangea där uppe, det kallas för en termistor. Det ser ut som att det är en hockeyklubba som har lagts rakt över komponentsymbolen för motstånd. Och den termistor, det är eh, också en, en eh, ett motstånd som ändras men här ändras det inte genom att man vrider på det sättet som man gjorde på potentiometern utan här ändras motståndet när temperaturen ändras. Och Det finns de som ökar motståndet vid ökad temperatur och det finns de som minskar motståndet vid ökad temperatur. De här namnen, PTC eller NTC behöver du inte kunna. Men här har du de här, det här motståndet, kan användas som en termostat i ett element till exempel så att när temperaturen ökar i omgivningen och kommer upp till en viss, viss värme så kan motståndet så att säga minska vilket gör att en, en, en kontakt slår av eller en transistor kanske finns som, som stängs av eller någonting sånt och elektronik, elektronströmmen stoppas alltså att elementet stängs av. Det är termistorn. Om vi tittar på en ytterligare motstånd så är det fotomotståndet. Och fotomotståndet det är en, en ljuskänslig halvledarkomponent, alla de här är halvledare. Och ledningsförmågan påverkas om det kommer ljus på motståndet eller inte. Och Det här användningsområdet för detta är väldigt vanligt. Jag berättade på lektionen att jag har själv en sån, sitter på garaget hemma och när det blir mörkt så minskas motståndet kan jag tänka mig och då slår en kontakt till och en lampa tänds. Så man kan ha garagelampan automatiskt, så slipper man gå ut och stänga av den på morgonen. Och den stängs av automatiskt för att det sitter ett fotomotstånd. Och Symbolen för fotomotståndet, det är i grund och botten så är det resistorn men så ser du de här två pilarna som skjuts in på, och de ska ju, på motståndet och de ska ju förstås då symbolisera belysning eller ljus eller någonting sånt där. Så att fotomotståndet justeras resistansen då ljuset sjunker eller ökas. Två till komponenter vi ska titta på som är väldigt vanliga. Och så kommer vi till den tredje strax som är, är helt avgörande. Men alla är avgörande på sitt sätt. Men den här, den som vi tittar på nu, kallas för diod. Vad är diod bra för? Jo, dioden är bra på grund av att den kan bara släppa igenom ström åt ett håll. För ibland vill man stoppa strömmen åt ett håll och då använder man sig av en diod. Triangeln i symbolen det är pilen som anger riktning som strömmen släpps igenom och den kallas strömmens, diodens framriktning. Och backriktningen där kommer ingen ström. Så strömmen går från vänster till höger men inte tvärtom. Och Då kan vi se att vid anoden så, eh, så leds strömmen in och katoden så är det eh, som du ser längst ner där strömmen kommer ut. Då. Så man kan inte leda katod-anod men man kan leda strömmen anod-katod i det här fallet. Just det där behöver du kanske inte ha full koll på men eh, du måste veta att en diod används när man vill leda ström åt ett speciellt håll och man vill inte ha strömmen tillbaka. Sen finns det de här jättevanliga dioderna och den här behöver du absolut känna till. Du behöver absolut känna till alla men den här speciellt därför att den är så vanlig idag när man talar om LED-TV eller vi talar om LED-ljus eller vi talar om alla möjliga saker som har med LED att göra. Och Det är light emittent diode. LED. Så att om du vill veta vad LED-TV betyder så betyder det Light Emittent Diode Television. Alltså att det är som en diod men de avger ljus. Eh, och den här används på en massa olika sätt. Du har säkert i din mobil har du kanske en led-flash, alltså en led-blixt eller om du är, eh, är någonstans så du ser att det lyser en liten röd lampa eller i bilen. Det finns hur mycket som helst eh, eh, sådana i vårt samhälle idag. Och i lampor idag inte minst och bakom tv. I tv-skärmar så har man lysdioder som är eh, så beskaffade att de kan växla i färg. Om du är på en konsert så är det väldigt ofta idag att man har lysdioder i spotlights. De här ger inte ifrån sig någon värme, Och prata om i alla fall. Man kan sätta dem på taket, i taket utan att behöva ha sådana här stora kåpor ovanför som man behövde ha på halogenbelysningen. De drar väldigt lite ström och de räcker enormt länge. Det kan ha 20 000, 30 000, 40 000, en del av 50 000 timmars brintid Och det kan du räkna ut att det räcker i många, många år för normal användning. Så när man flyttar, de kostar lite mer, men när du flyttar från ett hus till ett annat, om du nu gör det, så kan man ju vara i det att plocka med sig lysdiodslamporna för att de håller i vissa fall kanske till och med en livstid. Beroende på hur ofta du använder dem. Så LED-ljus, Light Emittent Diode, behöver du känna till. Och de kan också ledas runt bara till ett håll, plus till minus, och de avger ljus. Eh, till sist, den viktigaste av dem alla, höll på säga, det säger jag om alla nästan nu, det är transistorn. Transistorn räknas som en av de största uppfinningarna någonsin. Den är grunden för datorer och en mängd alla produkter. Andra produkter, den finns överallt där det finns elektronik. Radio, TV, telefon, navigeringssystem, kodlås, betalkort, leksaker, larm och så vidare. Den har tre ben, de kallas emitter, kollektor och bas. Transistorn leder ström mellan kollektor och emitter. Du ser symbolen. Men eh, bara om det kommer in en liten ström på basen. Därför kan transistorn användas som strömbrytare. Och det här är så viktigt, det är en elektronisk strömbrytare. Och den kan slå till och från upp till 100 miljoner gånger på en sekund. Och Det är sån kapacitet som krävs i dagens datorer. Den kan också användas som en liten förstärkare. En liten strömförändring i basen blir en stor strömförändring i kollektorn. Eh, och eh, Det här behöver du känna till att den leder ström eh, eh, om det kommer en ström mellan kollektor och emitter. Bara om det kommer en ström på basen. Och Vi kan ta ett litet bildexempel på detta att här ser du strömmen på väg in på kollektorsidan men ingen basström finns och då är transistorn stängd. Men om man öppnar genom att skicka in ström i basen så kommer det strömma mellan kollektor och emitter och här har du eh, eh, be bevis för det, jag säga. bilden för detta. Så det är det jag skulle vilja gå igenom med dig just nu. Sen på lektionen på torsdag kommer vi gå igenom den här kondensatorn. Men den går vi inte igenom just nu. Lycka till! Det här står också i din bok. Du får slå upp det. Läs på det här så att du kan det här. Det kommer bli ett faktatest på torsdag. För de här grejerna måste du känna till. Tack för att du har lyssnat. Ha det gott. Hej!